Her har vi en pasient som arbeider du ikke tycker om. I de här veckorna som jag vill helst få bort. Okej, okay. Och jag kommer ta bort dem. Vi tog bort lite grann längst ner där. Mm. Och det blir bra. Och nu så ska vi fortsätta upp för du får ju väldigt fina R, ser vi här. Och så är där. Lite grann kan man se någonting där nere. Men det är inte säkert att gå bort helt. Men jag tar bort helt så kan det bli en liten markering kvar. Okej, okay. Så ska vi rita ut det där nu. Nu kommer jag göra så att den går lite mer... Nu går den liksom i en liten sväng ner där, va? Mm. Jag tror att du vill ha den lite mer upp där, va? Så någonting sånt där kommer jag lägga snett ut. Likadant på andra sidan. Är det lite mer på höger eller är det lika... Ja, det är lite mindre där. Ja. Eller på vänster sida. Ja, precis. Så det är egentligen bara att lägga bedövning på det här och sen så ta bort det. Mm. Är det bra? Ja då. Är det mycket ont? Nej, inte så farligt. Ska vi se här. Ska vi se vecket här. Så har bedövat. Så tar vi bort vecket. Så ska vi blodstilla och sen så när man syr ihop det här så kommer det här vecket vara borta här. Det är små kärl som blöder och koagulerar dem. Då tar vi vecket på höger sida. Tar bort huden på höger sida. Se ihop det här. Och först börjar jag se ihop fettväven så att vecket försvinner. Och sen får man ta huden. Då har vi högersidan, samma sak. Först dra ihop fettväven. Och sen huden. Så har jag sytt huden också. Jag ska bara sätta lite förband med tejp. Ska sitta 5 dagar ungefär.